Jag ska hälsa biskopen Fredrik Bodeus välkommen till en intervju. Tack så mycket. Varför blev du biskop? Jag blev biskop för att jag blev vald till det. Präster och diakoner och förtroendevalda röstar om vem de vill ha som biskop. Och så vann jag. Hur kommer det sig att du liksom blev den som blev vald så att säga just hit? De trodde väl att jag hade något att tillföra. Vad är det för skillnad mellan biskop och präster? Man kan säga att biskopen är prästernas och diakonernas ledare, kan man säga. Jag ansvarar för de 350 präster och diakoner som finns i stiftet för att inspirera och för att hålla lite koll på dem och sådär. Känner du min dopräst Jan Malmqvist då? Nu ska vi se, var finns han? Hos Haga. Jag fanns där va? Ja. Ja just det. Jag vet vem det är ja. Precis. Ja då vet du det. Vad måste man lära sig för att bli biskop? Det finns ingen speciell utbildning för att bli biskop. Utan man blir biskop om man varit präst ganska länge. Det jag tror att man behöver kunna är man behöver kunna rätt mycket om Svenska kyrkan. Och man behöver nog också ha en viss intresse för ledarskap. Och så behöver man just förtroende från många. Är det liksom svårt det här förtroendet? Det är framförallt inspirerande. Det kan vara en svår uppgift och det är rätt mycket att göra. Men jag tycker framförallt att det är roligt. Vad gör du på ditt jobb? Jag sitter i en del intervjuer som nu. Aha. Men framförallt kanske jag är ute i stiftets församlingar och inspirerar och föreläser och firar gudstjänster och ber med människor. Och sen är jag också ordförande i det som heter stiftstyrelsen. Och domkapitlet, som man kan säga är två styrelser med lite olika uppgifter i ett stift. Vilka tider jobbar du? Alla. Alla. Får du komma in liksom extra någon gång, om vi tillkallar extra på jobb någon gång ibland, så att om det är någon som är sjuk eller så blir tillkallad? Nej, det funkar inte så. Jag är inte anställd i någon församling eller något pastorat. Utan jag, som biskop har jag gudstjänster i stiftets kyrkor när det är, ja, när igår tog jag emot en ny kyrkoherde i Nässjö till exempel. Och jag var på en jubileumsgudstjänst igår. Så jag är liksom i församlingarna vid lite speciella tillfällen, så tror jag att man kan säga. Har du tystnadsplikt? Ja. På vilket sätt har du tystnadsplikt, kan man säga? Man kan säga på alla sätt. Om jag blir kontaktad, och det här gäller ju alla präster, att en präst får inte säga någonting om det han eller hon har hört i bikt eller enskild själavård. Och det gäller också om man... Till exempel, man kan inte kalla en präst att vittna i en förhandling vid en domstol. Utan en präst kan man alltid gå och veta att prästen inte säger någonting. Vet du någonting om det här med att det finns frånvarande präster? Har du hört någonting om det? Ja, det har jag hört mycket om. Är det populärt liksom? Ja, jag höll på att säga, ja det är det tyvärr. Och med det svaret menar jag att det är sen man gav den här möjligheten att ringa till jourhavande präst så har antalet människor som ringer ökat varje år. Så det är ett enormt tryck på de präster som sitter på nätterna och svarar i telefon. Det är en jätteviktig uppgift och en viktig uppgift i samhället. Hur mycket fritid har man som biskop? Jag svarade innan att jag, när du frågade när jag arbetar så svarade jag, eller vilka tider så svarade jag alla.
Jag har ingen särskilda arbetstider och det betyder att jag själv måste se till att jag får den fritid och den vila som jag behöver. Vad gör du på fritiden? Då är jag mest med min familj. Jag läser rätt mycket. Jag spelar piano. Måste man vara kunnig och läsa, alltså kunna läsa mycket så att säga, för att kunna bli biskop, alltså kunna språket mycket så? Ja, det skulle jag nog säga, därför att det är, man måste kunna, det är ganska mycket att läsa. Och man måste på rätt kort tid kunna läsa mycket och liksom verkligen förstå vad det där står. Så man behöver vara rätt bra på att läsa. Har du träffat påven? Jag träffade honom i Lund 31 oktober när påven var på besök i Sverige. Hur var du att träffa påven? Var han tvungen att kunna språket väl när du träffade honom? Nej, vi hade inte en sån dialog. Han träffade ju hundratals eller möjligen ännu fler. Så vi möttes i ett lite större sammanhang kan man säga. Så att jag pratade inte direkt med honom så här som du och jag gör det. Nej. Döper du barn och konfirmerar? Jag har inte konfirmander. Jag döper i enstaka fall. Och begraver i enstaka fall. Men det är bara om det är något väldigt speciellt. Annars är det präster runt om i stiftet som gör det. Du skulle inte till exempel kunna ta roller på sånt utan det är inte... Nej, och det är väl mer... Jag tycker det är väldigt, väldigt fint att få vara med om allt det här. Men det att vara biskop är att ha andra uppgifter kan man säga. Jag Är du religiös? Ja, mycket. Annars skulle jag varken tillhöra kyrkan eller blivit präst eller biskop. Har du varit religiös länge? Ja, jag har varit kristen sedan jag var 18 år ungefär. Därför att då upptäckte jag att kristen tro var något för mig, så att säga. Vad är hjälte för dig? En hjälte är en människa som offrar av sitt eget för att någon annan ska få det bättre. Har du någon speciell hjälte? Nej, om du med hjälte menar idol ungefär så brukar jag, på den frågan brukar jag svara att det finns så många som genom sitt sätt att leva gör gott för andra människor. Så jag är inte en sån som så lätt får idoler eller hjältar i kända personer, utan mer de som gör livet bättre för andra. Så du tittar inte på typ idol och som idol så på det sättet? Faktiskt, jag tittar just på idol och min dotter träffade vinnaren av idol igår. Oj. Och pratade med honom. Hon var jättestolt. Ja, den har du svar på. Har du någon familj? Den har du ju redan svar på. Ja, jag är gift och har tre ungdomar som är runt 20, alla tre. Vad händer om man svär? Ingenting, tror jag. Det här är en lite speciell fråga för min kommun hemma om Nybrotrakten. Jag vet inte hur pass hur mycket du kan svara på den frågan, men jag har så det är förberedd. Varför kommer det inget folk till Oskars kyrka i Åsholm utanför Nybro, tror du? Alltså så lite folk just dit. Det har jag väldigt svårt att svara på. Stiftet är så stort så jag har inte koll på. Det finns ju över 400 kyrkor i vårt stift. Så jag har inte koll på exakt hur det är där. Men man kanske kan börja jobba på ett nytt sätt för att det ska komma folk. Jag vet inte. Nej. Vad kan man ha gudstjänst hemma? Det var en väldigt bra fråga. Det kan man. Man behöver ju vara några stycken. Och vi har ju våra fantastiska kyrkor, så att jag tycker väl att man i första hand ska försöka använda dem. Men det är ju väldigt många människor som samlas för att be och läsa Bibeln hemma också.
Jag får tacka så hemskt mycket, Fredrik, vad det är så du ville svara på dessa alla frågor om ditt personliga jobb. Tack så mycket. Det var trevligt att träffas. Och det var roligt att träffa dig. Tack. Ja.